Vi ska faktiskt prata mer VM nu. Det är bara timmar kvar till den här ödesmatchen mot England i eftermiddag. Det kan ju inte någon ha missat. Blir det Sverige eller England? Det är frågan. Semifinal i fotbolls-VM. Det är stort. Vi ska över till Olof och Frida som följer svenska landslaget på plats. God morgon. Frida, hur är det? God morgon. Kvartsfinal bara än så länge. Ja, förlåt. Vad sa jag? Semifinal. Ja, jag tar ut segern i förskott. Men du Frida, innan vi pratar om laget, hur är det med dig? Alla rubriker talar ju om hur du blev sextrakasserad igår. Ja, det är ett lurigt ord det där. Det är klart att det är totalt oacceptabelt. Det var en berusad man som sprang in i vår direktsändning och sa olämpliga ord. Och det är ju inte på något sätt okej. Jag känner inte alls att sånt där bekommer mig så mycket. Men jag ska heller inte ta ner det, för det är absolut inte okej. Men det fina är att Olof Lund här reagerade väldigt starkt och också har folk gjort det på sociala medier. Ja, nej, men det där måste ju vi markera. Jag kan ju förstå att du inte vill liksom ge dig in i den diskussionen. Vi måste ju markera att det inte är okej, så att andra som ser det här är tyvärr något som förekommer med jämna mellanrum, och vi måste visa att det inte är okej. Det måste ju stoppas. Och man blir ju lite upprörd faktiskt, och jag blir beklämd som man. Man kan åka och kolla fotboll utan att skrika sådana saker. Mm. Ja, precis. Det är naturligtvis inte okej, och det markerar vi här och nu. Men vi pratar mycket, mycket hellre om fotboll. Och börjar med att brandlarmet gick på spelarhotellet i morse, så alla spelarna fick utrymma tidigt, vecka och utrymma. Och direkt tänker man ju, var är engelsmännen? Ja, lite så tänker man ju. Det är ett klassiskt trick att störa motståndarna på det sättet. Och även om det är inte jättetidigt, det var väl 29. Men man ska veta att spelarna sovmorgon, de har fri frukost så. Det brukar inte vara några spelare uppe 29 och äta frukost. Så att knappast optimalt att dra sig igång med det. Men de kanske är vana från klubblaget. Mm. Det här förekommer då i fotbollens värld. Låt oss prata om startelvan då. Väntad. Mycket väntad att Sebastian Larsson tillbaka efter avstängning. Positivt att Albin Ekdal kan spela trots han trampade snett samband med matchen mot Mexiko. Och så är Emil Kraft ersätter Micke Lustig, för att Jan Andersson har jobbat här hela tiden. Två spelare på varje position. När en spelare är borta tar han in nästa. Viktor Nilsson Lindelöf när han var sjuk, då kom Pontus Jansson in, Gustav Svensson istället för Sebastian Larsson. Och nu då Emil Kraft istället för Mikael Lustig. Och Kraft har gjort det bra i tidigare matcher, både Frankrike borta och Italien hemma. Stor harmoni i den här gruppen, väldigt fokuserade men också avslappnade och känner att de kan njuta av uppgiften, säger de. Men också England, förvånansvärt avslappnade med tanke på den press som ändå ligger på dem. Ja, precis. Det är väl också att England kom in med andra förväntningar än man brukar. Tidigare årgångar har ofta kommit in med liksom förväntningar att de ska gå riktigt långt. Så har det inte varit här. Man misslyckades ju lite de två senaste mästerskapen. Och därför har man kunnat smyga in på något sätt. Nu är det klart att trycket ökar. Men jag tror att den här gruppen under förbundskapten Gareth Southgate har lyckats ha lite VM-bubbla, precis som Sverige har. Och på det sättet påminner de ju lite om Sverige. Mm. De är ju inte så arroganta som de var för 10-15 år sedan. Om man ska titta på vad som skiljer dem i förberedelserna lite grann, så är det ju det att Sverige har fått lite mer vila. Englandsmatchen gick till förlängning och straffar, vilket kanske kan tänkas gynna dem om de skulle gå till straffar, för de har fått det självförtroende, den erfarenheten. Men de var rejält trötta efter det. Ja, dessutom spelade de ju faktiskt kvällsmatch, så att det blir ju en skillnad. Och Sverige hade faktiskt en match, eller en dag extra mellan gruppspelsmatch och åttondelsfinal. Så att det talar för Sverige. Det är ju de små grejerna som kommer att avgöra. Mm. Det kommer att bli en väldigt jämn match, och små marginaler är det ju. Det har vi sett tidigare i VM. Så att bara hoppas att de små detaljerna talar för Sverige. Oerhört spännande ska det bli. Och de små detaljerna, som till exempel att England är stora favoriter och Sverige gillar att vara underdogs och ska gå ut och bara njuta av det. Ja, tack för det. Underdogs, det passar väl oss, tror jag. Ja, jättebra. Jättebra. Ja.